en fartkamera här. Det kan inte vara 40 här, den här låten. Ja. If it walks like a dick, quacks like a dick. Och så vidare. Well, life if you förgiftade däck. Make a duck. Nå, det finns ett budskap här också. Ja. Den fula anklingen. Ja, det är som dikotomi. Det är dikotomi. Hej, här är mat. Man kunde köpa corona för 29,90 då. Förstod det? Covid-19, 29,90. Tänk så här, varför vi slippa gå till jobbet en dag? Ja, köp lite corona på Willys. Snart har jag betalat dyra pengar på. Aha. Bra pris här. Ja, ja. Kör! Nu ska vi till Örebro. Eller vi är Örebro. Vi ska till biografen. Ja. Och visa recension. Ja, vi lite bråttom va? Måste besticka. Då kör vi in. Men ni kan vlogga med det, jag kan inte skriva. Kom igen Felix, det är ändå, vi har fått många... Vlogga. Kom igen, Hamg. Där satt den. Är det här stället kvar här som har en helt sjuk skylt? Mäklerian. Det är sån här stock footage snubbe som bara sträcker ut sin hand där. Mamma mia. Jag har bra minnen med sånt alltså. Du vet, jag minns de små detaljerna i livet. Inte de stora. Vem är jag? Nej. Jag vet att du kör förbi här. Precis, den här mäklerian-skylten minns man. Det är också bara att jag var helt rik hela året. Det var ju så jävla stenen när vi var... Där är figgen. Köp bara, kom igen. Du kan inte sitta på vår parkering alltså. Jag sitter vad jag vill, vet du vem jag är? Fuck you, fuck det är den du är alltså. Alltså jag kör bara fuck honom, fuck hans familj. Precis. Vi bjuder hit hans familj bara för att kunna fucka med den, eller hur? Jag vill utmota hans familjenamn. Idestål ska inte finnas mer. Inget illa menat till oss. Men cykeln som Felix åkte på sist nu här, ja. Den blev ju stulen. Du kunde inte få ut någonting på försäkring? På... Jag anmälde det inte ens. Ah, okay, det var alltså en biltema cykel. Ja, den mådde inte så bra när jag cyklade på den heller. Så att, den tjuven gjorde det en tjänst och sig själv inte en tjänst. Alltså. Kriminalitet lönas inte. Nej. Ja, det var låst också. Oh, det är mässa för sinne, kropp och själ. Det är seans med Vendela. Det ser ut som en sån dödsannons. Ja. Har medverkat flera år i tv-programmet i Okänd. Ja. Aha, jo. Skulle verkligen ha en chans? Eller ja, det uttalas. En chans. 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 Det är en sån här. Jag skulle pitcha till TV4 tror jag, det kända. Första avsnittet handlar om gravitation, hur den fungerar. Wow! Nu har du på att packa upp merch. Och om man skulle vilja köpa det här och inte kan komma på eventen, vad gör man då? Det går inte. Fuck. det går inte. Jag försökte plugga såhär webbshop. Ja, nej. Det var ädelt av dig, men det går inte. Kör något av Robert Wells. Rhapsody in Rock 2, tack. Ja, jag vågar inte det, så det kommer bli för mycket hit i kommentarsfältet. Ja, det är det alltså. Du spelade så likt så det kommer bli copyright claimat nu, alltså det är... Ställa sig vid den om ni har någon fråga, så kan ni ställa den, helt enkelt. Var inte blyga. Ja, det var en kort kul. Ja, hejdå. Då går vi då. Kommer ni titta och göra recension på Joakim Lundells nya skräckfilm? Joakim Lundells nya skräckfilm? 100%! Jag tror vi kommer göra det alltså. Tja! Visning avklarad. Jo, men det var roligt. Nu, jag ska bara testa lite experimentell vlogging. Ja, men det var nice, tycker jag liksom. Och vi ska kanske ut och käka lite sen. Figgen är med, så att det kan känns lite farligt. Ja, som ett solsystem som låter. Precis. Om vi... Det börjar bli ett yr den alltså. Har vi tagit det där åt då? Vi kan köra ett till här nu. Yeah. Okej, jag snurrar då. Fast... Tja! Hej! Nu har vi varit och visat filmen i Örebro. Ja, ja, det här funkar inte. Nu har vi visat filmen i Örebro. Det var en ganska liten visning får man säga. Ja, men det var ändå. Minst för... hittills. Ja, det. Men bra tryck ändå. Det var det. Publiken var toppen. Ja. Roliga frågor, höga skratt. Den verkar vara uppskattad. Ja. Och det är det viktigaste. När man inte vet vad man ska göra, då ska man fråga en vän. Ja.
Det var han som skulle kunna bli den bästa bagos. Han hade ett hjärta av guld. Ska inte döma någon efter åren eller vad det var. Tonen efter omslaget. Bara för att han är en bastard betyder inte det att han är en burger. Bara för att jag ska inte kabba alla. Kabba alla hörnor igen. Jag ska ta till här. Det brukar vi fan ha att säga. Ska inte boxa alla kycklingar innan prästen trillar i dopfunten. Nu ska vi gå och käka alla fall. Nu kan vi gärna trötta. Okej, Felix. Nu ska du gå och öppna garageport här. Kan du inte så när du gör det? Typ snubbla riktigt roligt. Jag tror det kan bli guld i vloggen. Det tror jag med. Kolla, vi ser då. Fan. Han trillar ju jättemycket. Nej, vad tokigt. Ska vi göra det ännu tokigare? Ja. Jag kör över honom. Det här har vi ett bra skämt. Vi kör in här. Nu får ni fan ta och lugna här, grabbar. Det där var det tossigaste jag har sett. Det är ingen plats här. Ingen plats. Nu rökar vi igen då. Vi kan öppna så länge Felix. Okej. Jag missade. Hör du? Missade du på riktigt? Men gör det en gång till. Okej, vänta. Nu kommer guldet här nu. Ja. Jag bara går nu, jag gör inget konstigt. Nej. Var det ett bananskal där eller? Nu kör vi över. Nu kör vi över allt. Döda Felix, döda Felix. Vill du göra det nu va? Ni är sådana spelviktorsar. Efter mycket om och men så har vi lyckats parkera ändå. Jag måste gå upp och gå på dass nu. Ja. Kan du skapa lite content till länge? Ja, okej. Okay. Ja. Vi ska ut och köka nu, tanken. Jag order att skapa content. Vad fan är content? Blomma. Hej då, vloggen. Det är så det går när man går till kanal 450. Men det var ju en ännu bättre lokalkanal. En kanal upp, ja, såhär. 451. Det är samma ljud. Det är sånt för döda, va? Det är inte lätt att gå ut ändå. Nu har vi varit och gjort en video med Figgen. Yes. Kommer ut i en separat video. Yeah! Separat video! Och nu mår vi piss allihopa. Ja. På grund av den här separata videon då, som ni kommer att se. Och nu så ska vi ta det rätt så lugnt resten av dagen. Ja, smälta biltemakurven. Alltså öppna kanalen, leverera. Jag ska skicka alla partyledare till Afghanistan. Där ska de vara med i en säsong av Robinson. Vem vinner, vem försvinner. Det får ni se när ni röstar på. Jävla king alltså. Kungen av populism. Okej, vad är nu detta? Alltså, va? Om man har problem med övervikt så ska man ta på sin tallrik sånt som verkligen är nyttigt. Fuck, jag har gjort helt fel alltså. Ja, fan. Jag vill att äta nyttigt. Men jag har inte tänkt på att jag skulle äta nyttigt. Här har vi då öppna kanalens biosnack. Det är då två tantor och en gubbe som pratar om filmer de har sett på bio. Så det är... Ja, det här är det riktiga biosnack. Hej! Hej! Energi! Yes! Nu är det, vadå, den tionde är det va? Yes! Augusti! Idag ska vi till Västerås, köra en ny visning. Yeah. Vi ska träffa Adrian. Yeah. Som ska hjälpa till på visningen. Jaså. Och sen ska vi väl hänga med honom, tror jag. Precis. Idag är första dagen som fel ska köra. Ja. Faktiskt för riskföraren, eller vad du vill säga. Ja, precis. Riskföraren. Ja. Får se om jag klarar detta. Jag är inte så van vid att köra automater nu, det var länge sedan. Nej. Så att, det är lättare. Har en norrman i bilen som inte kan parkera alltså. Okej, nu rätar han upp det lite. Den var ett norsk ett tag där då. Det var det, men nu blev den bättre. Mindre norsk. Ja. Nu är vi framme i alla fall. Yes. Här ska vi bo. Nu ska vi unboxa rummet. Fina panoramafönster. Här ser man ju... Hela parkeringen. Kanske inte världens grannaste utseende. Ursäkta, kan vi byta rum? Vi kan inte se riktigt hela parkeringen. Nu är vi på väg till Bioelektra på detta. Vi har plockat upp Adrian som ska hjälpa till med merchförsäljning. Maria. Det stämmer, tack för att ni plockade upp mig. Helt mörkt här då, man säger, inte ett piss. En demon. Vi är i Adrians hemstad. Mm-hmm. Stämmer. Västerås. Jag vet inte om vi har en slogan faktiskt, jag vet inte. Det måste ni ha. Jo, Mälarstaden. Mälarstaden. Ja, den är ju, jag vet inte. Det känns som det finns flera Mälarstäder.
Finns ja. Nära Stockholm. Ja, vi har ju nästan en skyskrapa. Vi kallar den för skyskrapa ändå. Ett högt hus har vi. med mycket fönster på. Då fyller den ju många kriterier som behövs för att vara en skyskrapa. Den skrapar ju inte skyn. Det är ju nackdelen. Soundtrack. Lite soundtrack. Ja. Nu är vi här i Västerås. Vi har sett upp alla grejer. Och vi är typ väldigt tidiga. Det är typ så här 50 minuter kvar tills folk ska släppas in. Vi har mycket bättre rullians på det här nu än förra gången, kan man ju säga. Vi har kollat över våra rutiner. Ja. Vi sätter nu där. Så precis. Att, det blev inte mycket filmat under detta eventet. Men det gick faktiskt riktigt bra, eller hur? Det gick väldigt bra idag. Riktigt bra tryck. Ja, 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 faktiskt. Verkligen. Så att, men det var ju alltså, nästan fullt idag. Mm. Så att det var väldigt kul. Mm. Hej! Hallå! Vi är kvar i Västerås. Ja. Men idag ska vi åka till Uppsala. Mm-hmm. För att vi har en visning där imorgon. Han knappt kommer hit innan vi ska åka igen. Men life on the road, vet du. Ja, jag ser bara. Okej, nu blir det en riktigt ful unboxing för jag har händerna fulla och Felix inte här och kan filma, men nu kör vi! Nu är det även bra vinkel. Nu blir det bättre vinkel, titta. Två fina sängar. En glad Johan. Yeah. Antagligen en bäddsoffa här. Den har varit finare. Nej. Alltså vissa låter kan man höra mer än en gång alltså. På landet. Oh yes! Det enda som är bättre än Peter Eriksson är två Peter Eriksson. Den är lite sned med svensk. Okej, okay. Ni ser, inte så min perfekta parkering jag gjorde innan. Mm. Det, man kan ju se, vänta. Du filmade när vi gick till bilen, eller hur? Ja, lite grann. Precis. Klipp in nu här, man ser. Hur den var perfekt innanför linjen, perfekt, det var typ så här. Ja, jag tror dock att när jag vände kameran mot bilen så var det liksom så här nära. Så jag tror inte man såg det redan. Men vi kan ju testa. Nu går vi och äter. Jag tycker om designen att allting bara är ett stort klump med furu. Men det är så här bastu-design liksom. Ja, det kommer vara pissvarmt där inne liksom. Ja. Vem som än äger den bilen? Uh-huh. Fucking king alltså. Det börjar bära dockan där alltså. Jo ja. Yeah. What? Bära. Tänk vad sorgligt när börjar bära ska liksom bära en bil från en dödsolycka. Ja. Och så hittar han den. Det var ett true fan. Ja. Om man tittar där. Ja, det var ju ett fan. Varför spotta ut den i ansiktet? Fy Signe. Fast inte Signe död. Ja, nu blir det sorgligt alltså. Nu var det okänsligt. Det är musiken. Var sängen? Det är lite DIY. Det är tråkigt när man får skitsängen på det stället där det verkligen är en skitsäng. Ja, jag tyckte med det senast. Tänk att jag ska sova så här. Good night boys. Ja. Ha en god väg. Fan, vad händer Johan? Jag och Felix ska springa en runda. Mm-hmm. Vi ska till bad. Mm-hmm. Felix är emot bad. Men jag är för bad. Mm. Så jag tänkte faktiskt bada där. Åh, oh, hej. Jag är redo. Det syns inte ha den andra tröjan. Den är väldigt fin. Ja. Men den andra tröjan. Jag har en annan tröja. Alltså, jag har väldigt få t-shirts. Jag hade den i gamla recensionen på länge sedan. Mm-hmm. Den här NES-kassetten, ja. Blow Me. Det är inte något jag har till vardags annars kan jag säga. Det är så. Den är redigerad till att vara en träningströja nu alltså. Ja, den är det. Det är inte ens det egentligen. Det är typ den här jag använder oftast. Ja. Jag har sprungit 5 kilometer nu. Och nu tycker Johan att vi ska springa 3 kilometer. Sen ska han bada. Nej, men du vet, sen ska han springa 3 kilometer igen. Mm. Felix, alltså, vi kan ju springa 5 kilometer innan badet också. Och sen 5 till. Down like a clown. Jag är inte down like a clown för det alltså. Åh oh, nej, vi springer för lite. Oh, ja. Alltså det är lugnt, vi löser det Felix. Det är ett problem för dig. Hade jag inte haft pissont i min fot hade jag kanske hängt med. Fast jag pann springa hade gått. Så att när ni hade kommit dit så hade det varit halvvägs ungefär tror jag. Hade jag väntat om. Bilen är ledig.
Jag kör bredvid. Kom igen. Kom igen. Ja, ja. Kom igen. Nu ska jag sitta här och slava medan de andra är på relax-avdelningen. Mm. Vi ska ha en timme trevligt. Du kan väl bete dig en timme utan oss. Klarar du det, Felix? Vi får se. Ha det så roligt, mamma och pappa. Så min alltså, son. Jobba nu hårt på videon. Ja, det ska jag göra. Ja, vi ses sen. Det här är sista resan med Felix. Alltså. Ja, det är så alltså. Nästa åker vi nu, ja. Barnfritt nästa år. Ja. Hej då. Lycka till, Felix. Hemma i den här. Det här kanske är vardagsstil eller något. Ny stil. Man känner att man vill börja bete sig lite illa mot servicepersonal. Ja, det är verkligen romantiskt. Jag tror det här är hotellmotsvarigheten till vi fixar det i datan. Det var lite så. De bygger någonting här. Så ja. Om 20 år är det skitfint här, exakt. Tror jag. Ah, ja, har vi missat 10 minuter får vi fan. Får vi skynda och relaxa nu alltså. Oj. Tja. Tja. Är du klar då? Nej, har det gått för er? Aj, bra. Det är ju ledsen att säga det, men... Vi ska skiljas. Nej! Men först ska vi abortera bort dig. Ja, då blir det svårt att klippa färdigt videon. Ja, men du får göra klart det först. Sen ska ja, prio 1. Ja. Alltså videon är skitsamma. Du ska bort aborteras. Vi har vi ätit frukost för ett tag sedan. Länge sedan. Och nu ska vi starta dagen. Japp. Med släppa Walter. Ja. Kanske dricka en kaffe där. Mm-hmm. Går helt galet på deras kontor alltså. Nej, det är det. Gick hål på min finne igår. Och i den... Ja. Det har inte slutat redan. Det har inte slutat blädda på honom. Så det är härligt nu inför visningen. Att ni inte fick se det vloggmaterialet. Ja, det hade ju... Det var fan kaos alltså. Ja. Johan fick komma och sätta plåster på... Ja. Att jag inte filmade samtidigt. Ja, det borde du gjort Johan. Gör ni content nu eller? Nej, vi vill se hur fläcken ser ut. Ja. Du får börja ha mantel på dig, Felix. Ja, yeah, jag får börja det. Här är Basse Johan och Draken där. Fan, det här vloggmomentet känns bekant alltså. Tycker vi gjort det här för? Smilar verkligen vad de har gjort inredningsmässigt här. Ja. Välkomna! Tjena! Kolla, jag hörde från dem. Återigen, kolla. Wow, shit. Det är inte Henkes premium det där, men... Funkar nog ändå, det tror jag. Och där har vi deras spel. Skaffa det, spela det. Är det plexus när det är det där är ju... Det är seke, ja. Träffa honom på godisaffär. Jaha. Han gick fram och så bara, seka på gång. Han sa till honom, kontakt eller någon där. Den där gubben svarar att du gråter. Och Markolio där. Det går ju rätt bra. Tydligen så har Walter tillgång till den riktiga så här dålig AI här va, så vi kan få se precis vad vi vill. Mm-hmm. Och Johan har en liten request. Ja, kan vi se Felix recensera Conny 2012? Ja. Funkly kiss. Okej, Garfield hates Tuesdays. Turns to rig day. Jag har inte startat Tuesday. Pikachu. Sniffing glue. Ja, jag tänkte det. On the beach. Men det känns som att den här nästan är sämre än den här. Jävla obehagligt. Ja. Filmkaraktärer? Wabu. Agent B skulle vara. Kan det vara en posten? Du, alltså, tänker när du ser en film, liksom, har du någonstans Malmö och Malmö? Du bara stänger av hjärnan och bara ut. Sen har vi en snubbe i Indien som skriver Malmö. Japp. Fast vi inte är studenter. Ja, det är helt sick alltså. Vi känner oss lite unga. Ja. Nej, men Hedda och company fixar in oss. Så det var trevligt där. Ja, det var det. Billig mat. Det var gott. Mm.
ska vi hem och sova alla batterierna i Stockholm. Just a little glimpse of your smile made a heart.